to. Hej. Radion den är på, Petri 1 och 2. Nej, den är rå. Hej, volymen på. De som bättre jag. Visa honom låt, fråga vilka då. När du lägger dig på kudden så vet du att ditt hjärta är rent. Och det är det som är viktigt. Det är det som är viktigast av allt. Så alla ni här, jag ser era hjärtan, jag ser er. Och jag älskar er på djupet av mitt hjärta. Det är så fucking fett det här. Tack! Helig moder! Helig moder! Helig! Glöm inte Järfälla nazislayers! Helig! Helig!